Inflationen är för hög och det här skapar problem för många hushåll, företag men också många andra. Och det är uppenbart att givet det inflationsmål som vi har på 2%, då behöver vi agera med penningpolitiken. Och den bedömning vi gjorde när vi resonerade om penningpolitik igår i Riksbankens direktion, det är att det krävs en högre styrränta för att få ner den inflation som vi har. Och det innebär att styrräntan höjs med 0,75 procentenheter till 2,5%. Och så vitt vi kan bedöma så kommer räntan att behöva höjas igen i början av nästa år. Det här är min sista pressträff. Jag har varit med och hanterat, det här låter konstigt, men så är det 100 penningpolitiska rapporter under min tid på Riksbanken. Jag tycker det har varit både roligt och givande att träffa er alla och försöka så gott jag kan svara på alla era frågor. Så låt mig från min sida tacka er alla. Ert arbete, det hjälper till i allra högsta grad när det gäller att skapa förståelse för penningpolitiken. Och ni underlättar också granskningen av våra beslut. Så stort tack till er alla för det jobb som ni har gjort på er kant. Tack ska ni ha. Så, då tar jag frågor om penningpolitiken.